Ja, den första kvartsfinalen, det krävdes förlängning, men vi drog det längsta strået till slut. Olle Alsing, dina tankar om matchen här i Skandinavien på fredagskvällen? Tycker vi är en bra match. Tycker vi startar bra. Tycker att vi tar kommando matchen och helheten en bra match. Jag tycker att vi vinner rättvist. Från sidan kändes som en väldigt rolig match att spela. Vad säger du själv? Men det är jäkligt kul. Det här har man väntat på hela säsongen och igår var man extra taggad och spelade slutspel. Fullsatt här inne och massa läxingar på läktaren, så det var jäkligt roligt att spela. Matchbilden, var den som förväntat? Ja, de kom ut hårt. De går hårt, tacklas mycket. Det blir mycket kamp och sådär, men ja, det var som förväntat. Tycker jag ändå ni svarade upp bra i det fysiska spelet nu också? Ja, det var bra. Norre fick slåss där 5-6 gånger, så han fick stå upp lite. Men nej, det är bra. Det är fram och tillbaks. Vi får komma med samma mynt liksom, såklart. Ta oss med lite till stämningen här på bänken när Max lyfte in avgörande pucken där. Ja, men det är grymt. Jäkla rolig känsla och få se den pucken gå in och slippa spela 5-6 perioder första matchen är alltid bra. Så att, ska man spela förlängning så vill man gärna vinna. Din egen insats igår då? Enligt många en gigant ute på isen. Vad säger du själv? Ja, men det gick bra igår. Det var jäkligt kul. Taggad till tårna och det flöt på bra. Jag tyckte vi alla chippade in riktigt bra igår. Vi vågade spela även om det är en riktigt viktig match. Vi vågade spela för att vinna och det är det viktigaste. Men det här var bara en av fyra segrar som krävs för att ta sig vidare. Ny match här på söndagen. Vad kommer bli extra viktigt här imorgon? Fortsätta våga. De kommer nog komma ut ännu hårdare. Såklart, de tränar idag hårt och får nog råga varit på dem lite och sådär. Så det kommer nog smälla ännu mer. Men bara att vi är lugna och fortsätter spela spelet och våga spela där ute och vilja vinna och våga vinna. Inte bara spela för att inte förlora. Till sist, stämningen här inne igår. Vad säger du om den? Nej, det var magiskt. Det var som att vara hemma match när Max gjorde målet där. Det var taket höll på att lyfta även fast vi på bortaplan. Gör vi om samma grej imorgon? Absolut.